Ja, nu står vi här i Göteborg, i vad jag skulle vilja kalla kärnan av Göteborg, om vi ser till den historiska kärnverksamheten. Alltså att ha en hamnstad som effektivt förbipasserar Öresundstullen, alltså Öresund, Öre. Det kommer ju från den danska kronans tullverksamhet, och den var ju allra mest framstående under den tid som Danmark också kontrollerade Skåne. Om vi går tillbaka till Hansans tid eller vikingatiden, som nämnt i tidigare filmer, så var det ju mer naturligt och också smidigare och snabbare att färdas över haven än att ta sig genom Smålands skogar. Så därmed så tillföll ju Skåne mer naturligt Danmark än Svealand eller Svearnas rike med huvudstadssäte i Stockholm. Alltså Smålands skogar var svårare att förbipassera än över vattnet vid Öresund. Och namnet då tillkommer för att man tog tull av förbipasserande fartyg, alltså in och ut ur Östersjön. Och det här, som nämnt, lyckas man ju kringgå bland annat genom byggandet av Göta kanal, men också genom att i sig bygga en hamnstad som då, ja, har blivit Göteborg. Och bakom mig så har vi en byggnad som är viktig för det här, och vi har en del byggnader runt omkring mig just nu som vi ska titta lite närmare på. Men som sagt, vi befinner oss i Göteborg, och därmed så kommer det att passera ett antal spårvagnar medan den här filmen rullar på. Men i alla fall, Skåne har ju då alltid haft en mycket betydande roll när det kommer till vare sig det varit Danmark eller Sverige rent handelsekonomiskt och även militärstrategiskt. Skåne, eet där, det betyder ju ö. Alltså att från början i urminnes tider så delades ju landet ungefär där Göta kanal så småningom grävdes. Alltså Skandinavien var ju delat efter istiden, och Skåne ansågs ju då vara en ö. Därför Skåne. Nåväl, nog med den typen av historia. Men ni som har sett på den här kanalen, ni känner ju till väldigt mycket om efterföljande statskupper som skedde i slutet av 1700-talet, vad som skedde under 1800-talets början och så, och vad man egentligen var ute efter med exempelvis mordet på Gustav III och avsättandet utav Gustav den IV. Det var ju någonting som hade framvuxit under främst 1700-talet. Någonting som i Stockholm, alltså i huvudstaden, kallades för Skeppsbroadeln. Och bro i det här fallet, eftersom ni som har besökt Stockholm, ni känner ju till att Skeppsbron innehåller ju inte någon bro i sig, utan det är ju en kaj, Skeppsbrokajen. Och bro i det slaget, vad man då menar, det är helt enkelt en förbindelse mellan sjöfart och landvägen. Alltså ett huvud eller en nod eller vad man nu vill kalla det, en hubb eller dylika. Alltså mellan sjöfart och landväg. Därför Skeppsbron och Skeppsbroadeln, alltså en ekonomisk elit som framväxer då till följd av oktrojer, handelsoktrojer. Och den här är ju då aristokratisk till sin natur, men den är ju också allra främst vinstmaximeringsintresserad, och den ser ju då i kungamakten en konkurrent som ska kontrolleras eller helt undanröjas för att Skeppsbroadeln helt enkelt ska få en ännu starkare ekonomisk och särpräglad genom ekonomin då en särpräglad maktställning
i samhällena runt Östersjön. Och allra helst också nere i kolonierna som sträcker sig med brittiska handelshus och holländska handelshus och så vidare. Franska handelshus dessutom. Alltså som sträcker sig ut över världens alla kontinenter så att säga. Så det här är en väldigt, väldigt tidig form utav globalisering och en mycket tidig form utav dold maktelit som inte synes vara de starkaste makthavarna, men som kommer alltså under 1700-talets slut göra en stor ansats i att ta kontroll. I alla fall, som jag då inledde lite enkelt, så är det ju så att de flesta av er har sett de här filmerna som jag har gjort tidigare om den här historien, och med fler specifika detaljer om till exempel mordet på Gustav III eller statskuppen mot Gustav IV och så vidare. Och därmed så, som vanligt, så kommer jag rekommendera de filmerna i beskrivningen till den här filmen, vilket gör det enklare för er att fokusera på andra detaljer, och så kan vi skrida vidare just i den här filmen. Vi ska ju prata om Skåne då, som sagt. I Skåne så grundas i Ystad en bank som ursprungligen heter Skånska Privatbanken. Och den grundas redan i oktober 1830. Det är väldigt, väldigt, väldigt tidigt. Och den har då 10-årig oktroj, som det kallas då. Alltså en godkänd rättighet då att bedriva bankverksamhet, alltså med belåning och dylikt. Och den pågår fram till 1841. Det intressanta med den här banken, Skånska Privatbanken, så småningom Skånes Enskilda Bank, det är ju att redan 1857 så skakas Europa och även flera banker i USA i Amerika då utav 1857 års bankkris. Och en person som ingriper i vad som kommer att bli det första statliga ingripandet i att rädda privatbanker, den personen är Johan August Gripenstedt. Och där är en intressant person, det är vid tidpunkten alltså Sveriges finansminister. Vi ska prata lite mer om honom. Men i alla fall, som ni förstår, så innebär ju kontrollen över penningskapande, över betalningsinfrastruktur och pengar i sig, det innebär ju en oerhörd makt. Och Riksbanken, alltså världens första centralbank, den har ju någon form utav legitimitet ändå, i och med att det ändå är Sveriges rikeständers bank, eller en svensk riksbank, eller riskbank håller jag på att säga då. Men alltså, det är en svensk riksbank, det är en centralbank som finns under någon form av svensk statlig kontroll. Och som man kan tänka sig, så behöver ju en sån här riksbank också olika filialer. Det kan inte bara vara som i dagsläget ett kontor eller ett bankpalats på Brunkebergs Åsen i vid Sergels torg mitt i Stockholm. Utan ska man bedriva en statlig bankverksamhet, så behöver man ha, ja, bedriva den seriöst på något sätt och ha alltså bankfilialer runt om ute i landet. Men där sker ju en massvis förändring, alltså inte nog med det som händer med Riksgälden exempelvis under åren då man avsätter gustavianerna, alltså skjuter Gustav III och infångar med våld Gustav IV och avsätter honom. Utan det som händer är ju helt enkelt att det här, den nya ekonomiska aristokratin som vill tillgripa mer makt och tillförskansa sig mer makt, den ser faktiskt till att omdana det svenska banksystemet, i och med att ekonomisk kontroll då innebär en form av kontroll över samhället i Sverige. Och det är ju då Skånes Enskilda Bank mycket tidiga i att göra. Det övertar ju då bland annat Riksbankens filialbanker, som man kallar det, alltså i Helsingborg, i Kristianstad, Karlshamn, i Lund och så vidare.
Så därmed här tidigt 1800-tal så ser vi ju konsekvenserna eller effekterna utav en ekonomisk agenda och som har då bedrivits emot penningmonarkin i Sverige. I och med, som ni förstår, ser man på svenska mynt så är det ju, de är så att säga legitimerade, validerade, valuta alltså validering. De är ju då validerade genom att statschefen, kungen, präglar mynten med sitt ansikte eller pryder mynten med sitt ansikte. Och det är ju så redan på Olof Skötkonungs tid att för att ge de här mynten någon form av legitimitet eller göra dem till valuta och validera dem, så valideras de genom vad man då anser vara någon form av ledare för de områden som förväntas använda sig av det här monetära medlet. Alltså penningmonarki, monarki, en monarki i Sverige som i grund och botten sedan Olof Skötkonungs dagar alltså bygger på att människor litar på statschefen och ser hans huvud kröna mynten. Men så här gör man i alla fall en stor skillnad. Man gör sig av med Gustav III och Gustav IV som hade ganska långtgående planer på hur den här penningmonarkin ska bedrivas och hur det ska se ut med räntor och penningskapande och så vidare och så vidare. Betalningsinfrastruktur, vem som egentligen ska se till att det här löper på ett välfungerande sätt och hur då kungen faktiskt ska vara kung eller herre i sitt eget land. Och även Karl XII gör ju väldigt mycket för den här delen. Han flyttar ju då bland annat sin mynttillverkning ner till Lund när han befinner sig i Lund. Han vill att den här skapareprocessen av pengarna ska finnas honom mycket nära i och med att kontroll över penningskapen då innebär en form av makt i sig. Och han kan inte lämna bort dem till den byråkrati stiftad redan på 1600-talet då i Stockholm. Han kan inte lämna den bakom sig utan han flyttar den med sig när han befinner sig i Lund under många år. Och därmed också Riksbanken har en bankfilial nere i Lund. Skånes Enskilda Bank tar över den. Och det är inte säkert att många funderar över att det här faktiskt innebär ett förflyttande utav makten från så att säga någon samhällsstatlig eller offentlig sektor eller någon, ja åtminstone även om det då inte är framröstat, men ja, ifrån en monarki till att det plötsligt blir en privatkontrollerad stat sett rent ekonomiskt då. Och det spelar en stor roll. Bakom mig så har vi Chalmerska huset. Och där ska vi återkomma till. För Chalmers, de är ju involverade. Han får ju sitt kapital, alltså en skotte, ur Ostindiekompaniets verksamhet. Där ska vi titta lite på. William Chalmers, han levde ju 1748 till 1811. Och 1807 så stod alltså det här Chalmerska huset färdigt som bostad åt honom. Alltså han var direktör i Ostindiska kompaniet. Och efter hans död så doneras då alltså, eller testamenteras hälften av hans förmögenhet till det som då blir grunden för Chalmers tekniska högskola. Och det är ju ändå ett tämligen känt inslag i den svenska universitetsmiljön, Chalmers eller hur man nu vill uttala det. Men det här är alltså pengar som testamenteras efter att ursprungligen uppkomma ur Ostindiefararnas verksamhet, alltså Ostindiekompaniverksamhet. Så småningom, genom flera olika sammanslagningar, så slås ju Skånes Enskilda Bank tillsammans med SE-banken som vi känner den idag. Och det är ju en sammanslagning som sker också genom Skandinaviska Enskilda Banken och Stockholms Enskilda Bank. Så det är flera olika banker som bär initialerna SEB som går långt tillbaka i tiden. Skandinaviska Kreditaktiebolaget, den banken bildas här i Göteborg redan i november 1863. Och det sker med en göteborgare ur göteborgska
Ekmans släkt, alltså Oskar Ekman som grundare. Och den här banken, den bildas alltså efter att nordiska länderna håller ett möte för sina nationalekonomer här i Göteborg året 1863. Det är alltså mycket länge sedan, 160 år sedan, efter nyår. Och då är ju flera intressanta figurer just för våran finanshistoria eller våran ekonomiska historia närvarande. Dels är det en dansk bankdirektör, Carl Fredrik Tietgen, som närvarar. Men här tillkommer ju också intressanta namn, så som då bland annat Oskar Ekman, men också André Oskar Wallenberg. Och de här personerna, det har ju då under den här danska bankdirektörens förslag då kommit överens om att man ska bilda en internationell kreditanstalt. Och helst vill man ju då som dansk se den bildas i Köpenhamn. Men man föreslår att, eller snarare kräver helt enkelt från svenskt håll, att den ska finnas på svenskt territorium, och då hamnar den här i Göteborg. Göteborg ligger mycket nära färdvägen ut till den internationella handeln. Och här tillkommer ju då en intressant familj, inte Wallenberg enkom, utan första bolagsstämman hålls ju då ett antal månader senare i mars 1864, och då väljer man in 10 styrelseledamöter, och bland annat är det ju då Carl Bildts farfars farfar, Gillis Bildt, som väljs in tillsammans med bland annat Oskar Ekman och André Oskar Wallenberg till styrelsen. Och då flyttar man in sin bankverksamhet här i byggnaden bakom, alltså Chalmerska huset, här på Södra Hamngatan 11. Och det som är särskilt intressant med det här, det är att mitt emot mig nu, alltså mitt emot Chalmerska huset, så finner vi de gamla lokalerna för Ostindiekompaniet. Och här kan ju människor säga att allting råder vara på det här sättet bara utav en slump. Men ni som är, ja, så att säga, inte helt historiefrånvända, det är ju inte så att en bank uppstår ur inget kapital alls. För att få en bankoktroj så kräver ju det ett visst investerat kapital. Så här med efter 1809 så framväxer då de privata bankerna i Sverige på det sätt som vi, ja, sen bara har sett en modernisering utav. Och för att ta ett exempel då ifrån Carl Miller-statyn på SE-bankens gamla huvudkontor där vid Kungsträdgårdsgatan i Stockholm, så ser man ju en förändring ifrån en urtida byteshandel till penningmångleri och markägande, som senare går vidare till en annan form av kapitalisering genom Ostindiefararna, Ostindiekompanierna och dylika, över till handelshusen, över till telefonin och det globala moderna finanssystemet med väldigt avancerad betalningsinfrastruktur och så vid 1800-talets slut. Och där kan man ju se en skillnad mellan att en stormakt utmärker sig av att kontrollera väldigt stora territoriella områden till att kontrollera patent eller äga patent och kontrollera penningskapande betalningsinfrastruktur, telefonnät och dylika. Alltså att det är långt mycket viktigare reella maktverktyg, faktorer, än att ha ett väldigt stort kungadöme. Och där utmärker sig på 1800-talet. Som ni kanske känner till, Ulriksdal som ett område en bit norr om Stockholm, så försiggår ju då 1863 i september på Ulriksdals slott en regeringskonferens för Sverige-Norge. Den kommer ju att kallas för Ulriksdalskonferensen. Och den är ganska viktig utifrån det att den påföljer en dödsstöt mot vad som kallas för skandinavismen.
Alltså tanken om att Skandinavien ska sammangå i en union. Lite som under Kalmarunionstiden. Men alltså en nordisk stormakt genom att sammanslå Finland, Norge, Sverige, Danmark, Island i bästa fall. Och om möjligt även de baltiska staterna. Men hur som helst, den här Ulriksdalskonferensen som hålls, den sker med anledning av att Danmark ligger i en förestående konflikt med flera tyska stater, och det rör ju Schleswig-Holstein. Och då har ju Karl den 15:e vid något som kallas för Skodborgsmötet redan 1863 lovat Fredrik den 7:e av Danmark att Sverige och Norge ska stödja Danmark i händelse av ett nytt krig med Preussen, och lovat att sända hela 20 000 man då till befästningslinjen Dannevirke. Och det här sker ju då utan överläggande med ministrarna, så han överskrider helt enkelt sina befogenheter. Så med anledning av det så sker då Ulriksdalskonferensen, och då är det Sveriges finansminister Johan August Gripenstedt och även justitiestatsministern, som då kallas vid tidpunkten, Louis de Geer, och Norges statsminister i Stockholm, Georg Sibbern, som vill avstyra det här svensk-norska stödet. Men då genomför man i alla fall det här med sådana krav som gör att det här militärstödet helt enkelt inte kan komma till stånd. Och det innebär ju då att Danmark så småningom förlorar Schleswig. Och i Sveriges befolkning så är väldigt många missnöjda med det här beskedet. Man har väl kanske med skandinavismen och andra gamla förlegade stormaktsideal då till grund för sin uppfattning av hur saker och ting ska skötas i statsaffärerna, helt enkelt. Ja, men kanske trott någonstans på att det här tyska staternas angrepp mot Danmark ska avstyras, och att Sverige någonstans med Sverige-Norge då ska på något sätt genom dansk-tyska kriget 1864 kunna återvinna någon form av stormaktsposition i Europa. Och missnöjet är faktiskt så stort att de Geer får flera fönsterrutor krossade i sitt hem utav missnöjda medborgare i Sverige. Å andra sidan, för att se lite på finansministern Johan August Gripenstedts roll i det hela, så kan man ju betänka lite hur han såg på omvärlden och på maktbasen under 1860-talet. Det var ju som sagt så att han var den som var först med att ingripa med statliga medel för privatbankernas skull och ge dem statligt stöd i en finanskris. Om man tittar lite på honom så var ju han inne i den liberala kretsen, just som familjen Wallenberg. Det Gripenstedt bland annat lyckas med, det är ju få ett avskaffande utav tullar. 1860 så ingår ju Frankrike och Storbritannien ett handelstraktat, och det innebär att om Frankrike avskaffar en tull, då får Storbritannien också rätt att avskaffa en tull. Och det här får ju Gripenstedt då att Sverige då till att ansluta sig i, och det innebär ju att bland annat hantverk och kemiska produkter för olika fabriksvaror och så vidare så småningom ingår i såna här tullsänkningar, i såna här traktat. Och det kallas för Gripenstedtska systemet. Och det inleder Sveriges frihandelstradition. Så 1870-1970 har då genom finansminister Gripenstedt, eller på grund av hans gärning då, kallas för 100 år av tillväxt. Och det är under den här epoken som Sverige industrialiseras och blir en utav världens rikaste nationer. Det kan vara så att Johan August Gripenstedt
med sin ekonomiska bakgrund ser en problematik med skandinavismen. Alltså Ulriksdalskonferensen som han deltar i och hans beslut där, den bidrar ju då till att skandinavismen dör ut. Det vill säga att det blir ingen ny skandinavisk stormakt sett till landytan. Den skulle göra det mycket svårt för finansintressen att verka utan att synas. Då skulle man säga direkt att där är en form av europeisk stormakt bara sett till landytan. För människor tänker fortfarande i mångt och mycket på hur makt distribueras utifrån hur det var förr. Alltså väldigt långt tillbaka. Och glömmer bort att en ekonom fattar nog det här med att penningskapen och betalningsinfrastruktur och handelssystem är långt mycket viktigare än ytliga ting som putsade fasader och stora markområden. Det här går att kontrollera genom mer sofistikerade medel. Och Gripenstedt då, han är ju finansminister som sagt 1856 till 66 i Sverige. Under en tid som han också ser till att ekonomiskt gynna den här stambanan som byggs ut, som vi pratade om i senaste filmen eller en av de senare filmerna här på kanalen om Oxenstierna och Ericsson och så vidare. Men helt enkelt, det är mycket svårt att verka utan att synas. Alltså esse non videre ifall Sverige till ytan är lika stort som under stormaktstiden. Vi ser ju alltså att svenska storbanker är överrepresenterade i de baltiska staterna än idag. Och det kontrollerar en lejonpart av finansmarknaden nere, eller banksystemet nere i Baltikum. Och det ger ju enormt mycket makt. Mycket mer makt än att bara en kommer vara landägare där nere. Eller markägare där nere. Och med det, lite tankar om vad makt egentligen utgörs utav. Lite tankar om Sveriges historia, Sveriges ekonomiska historia och var allting började, eller var mycket började en gång i tiden. Och kanske också om vi då ser till Carl Bildts politiska gärning, var den började. Bakgrunden kom från alltså farfars farfarn Gillis Bildt, som då tillträder i styrelsen för den här banken som börjar i Chalmerska huset här bakom mig i Göteborg. Nåväl, vi ska vända kameran om så ni kan se vad som syns på andra sidan vattnet här. Här har vi alltså byggnaden som restes 1750 av Ostindiska kompaniet. Idag Göteborgs museum. Mittemot Chalmerska huset.